Då står vi ute vid MFFs supporterläktare som sakta börjat fyllas på. Och vi står här med, vad heter du? Henrik heter jag. Kommer från Malmö eller? Ja, precis. Jaha, hur går det här idag då? Ja, det blir 1-0 till Malmö. Och hur går det sen, i Borås? Ja, det blir stryk för Norrköping så vi åker hem med guld. Och vem ska avgöra ikväll då tror du? Ja, det är ju... Ja, Jeremejeff sätter den. Okej. Okay. Hur är det? Brukar du åka på bortaresor så? Ja, vi har varit iväg på 5-6, eller 5 kanske i år. Vad är det som är så speciellt tycker du? Ja, det är jävligt kul helt enkelt. Det kommer att vara 3-3,5 tusen Malmöbor här idag. Ja. Vad tänker man om det? Det är liksom helt fantastiskt. Jag har inte varit med på något sånt bortafölj innan. Det första. Okej, okay, tack så mycket. Ha en trevlig kväll.